Många kanske ser oss som stora ICA. Men vi är faktiskt 1479 fristående handlare som alla ser storheten i människorna och möjligheterna på just sin ort. Niklas som ser storheten i att barnen i Moheda lär sig mer om frukt och grönt. Eller Mikael som tillsammans med många andra handlare ser storheten i egenproducerade varor. Och Stefan ser storheten i att fira julafton tillsammans och bjuder alla som vill på julbord i butiken. Brunkol. Eller Kristina som ser storheten i att hjälpa alla kunder som vill hålla sig i form och må bra. Kom igen, Stig! För i hela vårt land finns det handlare som vet att det är närheten till människorna på orten, gemenskapen i lokalsamhället och att få vara en del av folks vardag som gör oss till dem vi är. För oss är det alltid närheten som är storheten. Den där senapen har kommit in. Toppen!